kalla Robert. Okej, nu är det så här att vi ska ha en matlagningstävling. Yippie! Ludvig och Linus ska tävla mot varandra. Jag ska vara domare. Reglerna är, ni har 25 minuter på er att laga det. Ni har 40 kronor att spendera. 40? Och ni får max köpa 3 ingredienser. 3 ingredienser? Det är ju inte rimligt. Det är nästan knappt lagligt. On my own, I am strong. Helvete ska jag göra. Åh, fan. Okej, vi går hit bort först. Vad fan ska jag göra? Har de öppet sin manuella skärk? Jävla kallt här inne. Vad kostar en filé av laxen ungefär? Okej, men ta en sån då. Tack så mycket. Nu behöver jag någon grönsak. Svampigt. Svamp är billigt, svamp är gott. Matlagningsgrädde. Ja, den är fan billigare. Jag funderar på om jag kan vara så kaxig och köpa en lök till det här. Vilka fina! Oj, en silverlök. Nej! Jag har ju... Fan, det här får inte jag ha. Det är 3 ingredienser. Oj, vilken bra domare jag är. Vad fan går jag här och talar för? Men då är frågan om jag vill ha bort champinjonerna. Ska jag skippa champinjonerna? Det här var jättesvårt. Okej. Men de här droppar vi. Vanliga sketna champinjoner är inte bra. Och så tar jag vanlig grädde istället. Bra, jag kommer på vad jag ska. Jag kommer på. Då kör vi. Jag är mest nöjd med att jag tog laxen. Nej, men det här känns bra. På något sätt tror jag på det här. Jag har en idé då. Det är att göra något karpat i vår. Och då tänker jag... Jag tänker en dessert. Jag tänker ett form av mos. Självfallet. Ett form av mos. Alltså några morötter. Där. Har inte du jobbat här? Ja. Men du kommer inte bara kunna ta en morot? Nej, men jag ska ju ha många. Jag ska göra ett morotsmos. Ah, okay. Det här ser ju vårigt ut. Tror du att de är billigare i påsarna? 5 spänn. Jag tar 2. Tur för dig att jag gillar morötter. Du gillar morot? Ja. Men jag är lite skeptisk att du ska vara domare. Som har lite en historia med den andra deltagaren. Ja, men det gör inget. Jag gillar inte honom egentligen. Nej, bra. Jag funderar på, ska man köra på... För morot smakar ju inte jättemycket. Ska man köra på kanske ha någon citrus... Jag kör nog en citron också. 16 spänn upp i. Vad är det här för typ av rätt? Det här är en dessert. Okej. Okay. Och jag döper den till vårigt morotsmos. Ja, tackar, tackar. Är du skeptisk? Nej. Nej. Tanken är att jag ska ta och koka morötterna, riva i och pressa lite citron, mosa den här med stavmixer och sen vispa ihop med grädde. Jag tror på detta. Sista grädden. Jag tror att det här är faktiskt de jag ska använda. Jag vill ju helst ha något typ av bär på toppen, men det går ju inte nu. Nej. Säg att jag skulle ha ett hallon i frysen. Kanske. Domaren är stenhård. Mm. Men nu går jag och pröjsar för detta och sen så åker vi hem och lagar maten. Hur bedöms rätterna? Såklart på hur det smakar, men också mycket hur kreativa ni har varit. Och jag vill ha snygga uppläggningar. Ja, men så är det. Men vem, jag börjar alltså. Kör. Då kör, du har 25 minuter från och med nu. Push! Okej, akta dig. Jag ska börja med här att jag ska koka vattnet. Okej. Okay. Tempot. Och så ny spisen. Det händer ju ingenting. Ska jag hjälpa dig? Ja. Max. 7. Mer. Give me more. Där. Ja, P. Okej. Skalade morot. Gillar du när man skalar morötter? Vadå? Ja, men jag brukar köra med en skal, jag kör. Ja, men har du då?
Nej, kuttar du dig? Nästan. Oj. Men det här, alltså, här kommer bli rätt mycket. Varför tog du två påsar? För att det var så billigt. Mm. Koka vattnet! Nej, men du har ju inget lock på sig. Jo. Och det här tror jag blir väldigt, väldigt somrigt och väldigt, väldigt lätt att äta och väldigt lätt att göra. Jag tror det här är en ny grej. På sjukhusen. För patienterna som har svårt att svälja. Oj, vad är det kokar nu? Kokar nu. Skär redan. Du. Nu ska vi se här. Skär. Det här blir svinbra. Ah! Så, morötterna kokar. Citronen ska sköljas. Det är viktigt va? Att man sköljer citronen. Ja. Ja. Och den här då ska jag sedan riva skalet och pressa halva citronen i en bunke. För det här ger ju väldigt mycket så här sommar slash fräschhet. Fräschör. Om det är ett hårstrå i, är det plus eller minuspoäng? Plus. Ner här. Det här tror jag på. Vad gäller det då? Nu gäller det att vänta in de här. Så då dansar vi? Nej. Nej. Det tror jag inte. Den behöver jag en stund till, tror jag. Vi ska ha lite strålsocker. Ska jag ha något mer? Det är lite fattig rätt, eller fattig som man inte har något mer. Om man inte har till exempel ett bär på toppen. Ett bär. Åh! Oh! Vad är det här? Får jag ta ett litet bär? Ja, du får ta ett. Oh. Ludvig, kom ihåg det. Att vi nu fick ta ett bär. Minns du bäret? Och så ska vi ha grädde. Ner med grädden i här. Och det ska vispas sen då. Jag blir svettig här. Så. Yes, då ska vi mixa morötterna. Så, mixa dem. Det luktar väldigt mycket morot här nu. 10 kvar. Det är jättevarmt. Så, ner. Aj! Åh gud, vad gjorde du? Det brände mig, det var väldigt varmt. Ner med det här grädden. Så, och det här då ska vispas. Och sen är det liksom, det är rätten. Så enkelt var det. Typ så här mycket saker. Så. Och det är liksom inte svårare än så. Och det här är då gifter sig moroten med grädden kan man säga. Går du med den här härligt våriga färgen, Frida? Ja. Vad är tiden nu? 5 minuter. 5 minuter, det är lagom. Ett uppläggning jätteviktigt. Ja. Yes! Och... Vad gör du? Vad gör? Och svårare än så är det inte! Så häller man upp då den här, 3 minuter. Okej. Nu ska man ju garnera det här också. Lite bär. Jag är så sinnessjukt nöjd. Ja. Svårare än så behöver det egentligen inte vara. Linus. Linus våriga morotsmos. Tada. Några spontana tankar kring? Ja, alltså. Det ser lite ut som en så här frukosttallrik typ. Är det något negativt? Den är varm. Meningen. Mums. Det smakar morot. Gör det? Ja. Och grädde. Och lite citron. Åh, det är gott. Jag hade gärna haft lite mer citron i den. Lite fräschör. Alltså det är inte så dumt egentligen. Bären behövdes. Lite mindre portion hade varit trevligt också. Det är ganska mastig efterrätt. Så. Jo, men som dessert är den ganska rejäl. Ja, jo. Om man säger. Ja. Tack.
Färdiga. Gå alltså. Ja, fan. Nej. Olivolja, för jag håller. Olivolja. Här bock. Och lemon. Det kan bli kul. Roligt! Lax i ugn. Jag vet inte om det där ugnen funkar. Jag vill inte vara svag, men 23 minuter kvar här. Nej, jag sitter fast. Nej, jag är loss. Gojsa in den gott. Var är saltet? Ja du. Där finns flingsalt, men... Tack! Ibland så undrar man. Vad gör ni? Hej. Ska jag ha stektermometer? Vad tänker du att laxen ska vara på för grader? 62. Men, Aj, är den inte varm? Nej. Vad bra. Ska det inte vara varmt? Lök ska jag skära. Får vi se på riktigt fin hackteknik nu? Nej. Är det mycket? Låt dig inte ta dig av mig! Var jag så där jobbig när jag... Smira! Linus? Ja, förlåt. Är inte det på en gång drag nu? Nej. Nej. Vilka fina tunna skit. Ludvig, om du vill så har vi mikron där inne om du vill laga mat i mikron, som du brukar. Gå ut från mitt kök. Oj, kitta mig Ludvig! Men... Sluta. Lite påskkänsla. Men... Ja. Vad är tiden? 17. Jag känner lite safe. Det är så. Åh, den ser då fin ut. Men jag kanske gillar sushi. Klick. Det här kan bli typ något äckligt så säkert. Jag vill ha lunch. Blir det någon mat där? Men vad smakar en silverlök? En lite sötare vanlig lök. Känner du det? Ja, det var inte en. Det här blir typ en löksås och sen peppar. Silverlöksås? Silverlöksås. Fan ska jag smaksätta den här då? Lite muskott. Lite salt, peppar. Muskott är salt. Salt. Man kan bli hög av det. Det är farligt faktiskt, om man har för mycket. Hur kommer det här gå? Jag är jätteorolig. Kom igen då! Edrar. Ja, men det, nu börjar det ju bli lite rosa. Så där. Det här är bra film. Vad är klockan? 11 minuter. Okej, 11 och en halv. Då sänker jag den här. Nu är jag taxi. Vad ska den vispa den här? Ja, vi kan få min vispa gjort i slöjden. Nej för fan, jag vill inte att det ska smaka trä. Här! Det var fan finaste jag var i slöjden. Vad hette du i slöjden? Nej, 43. 44, och den höjdes när du filmar. Nu ska jag stå här hela tiden. Citronpeppar. Liksom. Slänger snyggt. Vad smakar den muskot? Ta inte för mycket nu, för det är farligt. Det är farligt. Det är farligt. Är det farligt? Vad kan hända? Om man tar för mycket. Vad kan hända? Kan bli hög. Vi gör typ en dragonsås med torkad dragon. Är han hög nu? Mm. Är det? Oj, han dog av mycket muskot. Ska jag ta körbel också? 6,5 minuter. Va? Du ska säga precis som det, Ludvig. Det finns ingenting som kan hjälpa dig nu. Hur går det med temperaturen? Mm, där är det på 49. Jag är jätteorolig för den jävla laxen. 5 minuter kvar. Men det är lugnt. Ska jag vara lite konstig? Ja. Tack. Och nej, är det kakao? Kakao. Oh! Med 3,5 minuter kvar börjar jag lugna tillsätta kakao åt folk. Mm. Det händer nu. Det är kreativitet skulle jag vilja säga. Varför? Hur smakar det här? Oh, jag är nervös. Han är så oklar. Det finns ju så här choklad med guld i, men det här är ju silver choklad. Silverlök choklad. Det var tråkigt. Dags för lax. Nu är det exakt 2 minuter. Nu måste du börja smaka av såsen. Men har du någon idé om upplägget? Okej. Okay. Åh, nej, du kommer dö. Nej.
20, 19, 18, 17, 16, 15, 14, 13, 12, 11, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0. Wow. Vad är det där? Bra Ludvig! Vad kallar du rätten? Fisk med chokladsås. Jag har ingen aning om det här är klart ens. Det återstår att se. Det här är en ugnsbakad lax med en basilika och chokladsås. Vad är det basilika i? Dragon. Hejdå. Yes, provsmakning. Ja, det är en ganska stor bit. Det uppläggningen är ju inte så tokig ändå. Jag har gjort värre. Ska vi se om laxen är klar. Jajamän. Helt genomstekt. Flossa fint från skinnet. Laxen var jättegod. Såsen. Det smakar som en blandning av löksås och bea. Det är gott. Och jag gillar båda. Jag ska inte säga för mycket. Men... Får jag smaka? Laxen blir jättegod. Såsen går att äta. Mm. Jag tycker faktiskt att det var jättegott. Jag kan äta upp det här. Ja, men... absolut. Du ska få överväga så går jag inte Linus. Får jag äta upp? Nej. Nej. Då är det alltså dags för domarens utlåtande. Okej, vi börjar med, vi hade då tre bedömningar. Först smak. Jag tyckte Linus rätt var, den var god. Men lite tam. Och den hade behövt någon extra touch. Så du får en trea på smak. Av fem. Ja. Jag vet inte vad jag ska säga. Alltså den var så god den med såsen och laxen. Jag vet inte hur du skulle kunna gjort det bättre faktiskt. Så där får du en femma. Faktiskt. Kreativitet. Det är mycket kul. Ja, tyckte det var väldigt... Det var kul Linus att du försökte göra en vårig rätt. Det var kul, det var bra. Fem på kreativitet till Linus. Ja! Tack, ge mig tre så blev förbannat. Och Ludvig var ju liksom, det var gott och så, men det var inte så här. Wow, vad häftigt, nyskapande, kreativ. Jag håller med. Du får tre på kreativitet. Och det är jämnt. Vad är det kvar med upplägg? Ja. Det var ingen av oss alls bra. Utseende. Linus såg ut som en grötfrukost ungefär. Mm. Och Ludvigs okej, men det var lite så här full slappligt slängt på bara. Men, så men ja, på utseende får Linus en tvåa. Vilket betyder att han har 10 poäng. Vilket betyder att Ludvig behöver ha mer än en tvåa för att vinna. Och han får en trea. Fuck! Oh! Det är bäst. Bravo Ludvig! Grattis till er båda! Mest för mig för att jag... Det var duktigt. Det var jävligt min sås. Jag får inte prata med Frida alls. Ja, men det var väl kul grabbar. Det var jättekul. Ja, tack för att ni kollade. Okay. Nej! Hejdå! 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 Hallå där. Brudar. Finnar? Ja.